11 33. Går x upphöjt till 2 plus 2 plus x plus 1 att faktorisera omvänt med kvadreringsregeln? Motivera. Så vi skriver det först. X upphöjt till 2 är därmed x är därmed 1. X är därmed x. Okej, den här är 1 gånger 1. Och den här är x multiplicerar med x. Och vi skulle hitta någonting som heter 2 multiplicerar med det första. Men det går inte. Så svaret är nej. Det går inte. Därför vi kan inte hitta den här 2. Vi kan hitta x gånger 1 men inte 2. Och kvadreringsregeln säger att vi måste ha 2 hela tiden. Det är den som är viktig att vi måste förstå där. Yeah.